En del patienter är svårstuckna. Det är lätt att bli stressad av att arbeta med svårstuckna patienter, exempelvis efter upprepade misslyckanden att placera nålen rätt. Blir man stressad ökar risken för misstag och olyckor. Därför är det bra att ha som rutin att lämna över till någon annan om man själv inte lyckats efter till exempel två eller tre försök. Det är naturligtvis också bra om det går att minska patientens lidande och obehag genom att låta någon annan ta över.